Hej, mitt namn är Afram Melke, gruppledare för Centerpartiet i Järfälla samt ordförande i miljö- och bygglovsnämnden. Vi i Centerpartiet har prioriterat 3 frågor. Den första frågan är miljön. Buller, trafiken på våra vägar samt energieffektiviseringar är de mest akuta utmaningar vi står inför. Den andra frågan handlar om integrationen. Cirka 30% av vår befolkning härstammar från andra länder. Vi måste anstränga oss ännu mer för att få fler i arbete samt förbättra skolresultaten. Den tredje frågan handlar ju om maten. Centerpartiet vill öka andelen närproducerade och ekologiskt odlade mat i våra skolor och äldreomsorg. Vill du veta mer så kontakta oss gärna.